Okej, okay, efter att byta benfil här, nu så viktigt att det är rätt utrustning. Ska inte ha några skador. Så välkomna vi nu in i rörringhörna från Redline, Kim Dorich! Välkommen! Okay.
Vi fortsätter då bara att ha omdömt siffrorna 3-0 och vinnaren är från Värmland, Kevin Borg som räddare.